facket för en naturfotograf. Och bara tre svenskar har egentligen lyckats med den bedriften, och Sven Hedin, Lennart Nilsson och så Mattias Klum. Mattias Klums fall flera gånger faktiskt, till och med omslagsbilden en gång. Då var det lejon han fotograferat. Nu är det ormar, kungskobror. Jag ska se om vi får en bild här på det också. Och så där ser den ut. Och för att då få en bra bild på detta läskiga djur så måste man ju alltså krypa väldigt nära, har jag förstått. Och i National Geographic, som kommer ut i november, så finns det då otroliga närbilder. Nu ska jag se om jag hittar den här nu hastigt. Titta. Så. Där är den. Så nära måste man alltså komma. Hur ska jag bli den? Så nära måste man alltså komma. Hur nära stod du, Mattias Klum? Ja, där är jag faktiskt några decimeter ifrån. Vilket kanske inte är... Kobran så här? Ja, det var så att det var i nordöstra Thailand. I Bangkok Sangha. Man kallar det för The King Cobra Village. Ja. En helt vansinnig by där man föder upp kungskobror som... Ja, för att livnära sig helt enkelt. Jaha. Man gör såna här thai-boxningar fast mot stora kungskobror, och så får man pengar från lokala turister. Och den här kobran då kom oerhört nära mig för att jag stod nära. Så den gillade inte. Var den på något sätt civiliserad när man tagit bort gift? Nej, det har man inte. Nej, det har man inte gjort. Men den är livsfarlig. Ja, så blir man biten så har man inte, så är det inte så bra. Men just inte hela så det här bra. Projektet. Det är väl dödligt, inte? Jo, det är det. Alltså man kan, det blir så när man blir biten av en kungskobra, så injicerar den ett oerhört starkt neurotoxin så att säga. Ja. Och sen så blir man så småningom förlamad och så andningsmuskulaturen lägger av. Det är det som händer. Och den går du 2 decimeter ifrån. Jo, alltså det, hela storyn bygger på det. Det bygger på att komma nära och visa den här fantastiska bindningen också mellan olika sydostasiatiska och asiatiska folk och världens största giftorm. Så det är inte bara ormen mitt ute i naturen, utan också den här kulturen. Det var också skilda kulturen runt, ja, så att säga, va? Man dansar med kobrorna. Ja, visst. Det är också en märklig sak. Och i Indien, alltså många... gudomar, till exempel Lord Rama, Shiva, Buddha och så vidare, ja, de har skyddats av kobror och kungskobror enligt alla berättelser. Och där är du ute och kryper nu i skogen här. Ja, precis. Det här Lars Magnus Eiderholm tog bilder av dig när du... Ja, precis. Min kameraassistent, vi jobbar alltid ihop. Och här är vi ute, långt ute i Denham Valley på Borneo, och smyger efter kungskobror. De gillar bäck. Åar. Titta, här har vi en. Ja. Alltså, det är en stor, drygt 5 meter lång kungskobra ute i en bäck på Borneo som jag lägger mig framför här för att den ska lugna ner sig och jag ska kunna få bättre bilder. Det var inte helt trivialt, kan jag säga. Nej, det kan jag tänka mig. Lugnade den sig? Ja, det kan gjorde du förstå, faktiskt. Kan du förstå dem på något sätt? Ser du när de börjar bli arga och sådär? Ja, absolut. Alltså, kobror är lätta på det viset. Både kungskobror och vanliga kobror, för de ställer sig upp. Det kan de göra för att de är arga, de kan göra det för att de är nyfikna. Ja. Så det gäller att vara oerhört försiktig och försöka läsa beteendet helt enkelt. Se hur de reagerar på att man kommer närmare och närmare. Så varje gång den ser lite irriterad ut, då gäller det att jag är mycket, mycket försiktig. Så att jag inte går, så att säga, övertrasserar kontot. Va? Utan att jag hela tiden håller mig så att ormen står ut med mig och inte flyr och inte attackerar. Ja. Så det är en ganska fin balansgång ibland. Har du kameran i ena handen och serum i den andra för att det skulle hända något? Eller? Nej, Lars Magnus brukar ha serumet faktiskt. Men jag ser dem mer. Alltså. Ja, det hade vi, hela det här uppdraget hade vi det. För att, i och med att vi skulle jobba så oerhört nära en potentiellt sett väldigt, väldigt farlig orm. Och så kryper du långsamt fram mot den. Det gäller att inte göra något ljud, eller? Nej, det är så att ormar är döva, kan man säga. De hör bara lågfrekvent, väldigt, väldigt lågfrekventa ljud. Eller så de känner vibrationer väldigt väl. Och det gör att när man väl ska ta sig fram mot en kungskobra eller vilken orm som helst, det går lika bra med en huggorm, så bör man använda en mycket, mycket mjuk, ödmjuk inställning. Och den där attackerar du dig? Ja, just här blev det så. Alltså, jag låg uppe... Du ser så förtjust ut när du säger det. Jo, men alltså, jag var så glad att få träffa den. Jag träffade en kungskobra långt ut i regnskogen 1996. Ja. Och sen dess då föddes ett väldigt stort intresse, kan jag säga, för att försöka hitta en möjlighet att fotografera kungskobror mer. En hel story om dem, så att säga, för det är en så fantastisk orm. Just här hade jag hittat den ute på en strandbank i Denham Valley på Borneo, mitt ute i regnskogen. Jag kom nära, jag smög mig nära på, jag låg på marken, då kände den att
det här var någonting konstigt. Så att den snabbt som attan drog den sig ner, försvann ner igen i en bäck och så började simma nedströms i full fart. Och det här var min enda chans. Jag var ute på uppdrag för National Geographic. Jag ville komma hem med bilder. Mm. Så att jag sprang som en idiot helt enkelt nedströms för att på något sätt genskjuta ormen. Komma ut mitt i vattnet, ställa mig för ormen när ormen kom simmande så att den skulle se mig och stanna upp. Ja, det gjorde den. Den stannade upp och den reste sig ungefär 1,50 upp och sen så här, och tittade på mig och stod och vaggade så. Och då la jag mig försiktigt ner och då kom min kamerasistent Lars Magnus snett bakifrån. Då kände ormen att ja, men det här det är två stycken sådana där bleka konstiga saker som kommer och går. Då blev den orolig, gjorde några utfall mot mig för att den ville helt enkelt fortsätta nedströms. Och med kameran då så lyckades jag skydda mig och ta den där bilden, den sista du visade. För att sen tog den helt enkelt tag mot mitt ben och sköt sig vidare. Använde mig som på något vis frånskjutsplats. Så att den tog tag och tryckte sig nedströms och sen världens fart. Och kvar stod och du blev vi och... inte biten? Jag blev inte biten. Och det gick alltså, jag var här förut en gång och det var en lejon som du kröp på. Ja, jo då. Det är ju sånt som man vill hålla sig på avstånd från också. Och nu är det kobra. Du håller på i 13 år. Hur många år kan man hålla på innan man... det går nog det verkar farligare än proffsboxning. Det här tycker jag i alla fall. Nej, absolut inte skulle jag säga. Nej, det här bygger väldigt mycket på att man är mjuk, försiktig och lugn. Och kan man bara läsa de här djuren, de vill en inget ont va? Utan det gäller att komma så nära som möjligt utan att de blir förbannade. Och då har jag lyckats. Alltså, jag vill inte att du lägger av för de fantastiska bilder, men jag tycker du ska ägna dig åt trädgårdsodling eller någonting. Tack för att du kom. Nu ska vi luta oss tillbaka. Du med.